Sa det, it's not my revolution if you cannot dance to it. Alltså det hänger ihop lite grann det här med att samlas, röra på sig, dansa, pulsen, engagemanget sådär. Det finns någonting där som är lite magiskt, som blir nästan lite religiöst så. Kvar i hatten i Folkets Park i Malmö och träffar Fredrik Boltes från reggae-gruppen Partiet. Hej Fredrik! Hej! Kul att vara här! Kan du berätta vem du är och varför vi är i Malmö idag? Jag sjunger då i reggae-bandet Partiet och vi är väl i Malmö. Jag är i Malmö för att jag bor här de här två veckorna och ni bor här och vi bestämde att vi gör intervjun här. Även om det är lite ruggigt ute så är det mysigt att vara här och småprata lite. Vem är den du är med i Partiet? Det har ju bytts lite fram och tillbaka under årens lopp. Men just nu så är vi 9 partimedlemmar, inklusive mig själv. Och då är det jag som sjunger och sen så har vi en trummis som heter Simon, en basist som heter Felicia. Och sen så har vi Linus och Linus på gitarr och klaviatur. Det är två olika personer men med samma förnamn. Och sen så har vi, och det är det som är kärnan. Sen så vår blåssektion, den är lite mer flytande. Under sommaren, nu i sommar, så har vi haft David Engvall på trombon. Och sen har vi haft både Björn Sjölin, Ludvig Nordgren, Edvin och Signe och Friden Tolke som har turats om lite grann att spela saxofon på olika sådär. Det är sådana här musiker på den nivån, populära liksom, och så är det många som rycker och drar i dem och vet som ska spela i det projektet. Så. Ja. Därför har det varit lite flytande med bandmedlemmar, framförallt i blåssektionen. När och hur bildades Partiet? Ja, den långa historien om det det var väl egentligen att jag träffade den dåvarande gitarristen, eller den första var gitarristen som hette Isak Kristola. Vi träffades i Australien på en naken festival ute i öknen 2010 och började snacka om att vi kanske borde slå våra påsar ihop då. Då hade jag spelat i ett annat band tidigare i Jönköping och han spelade i ett band i Umeå på den tiden. Och så då började snacket. Sen så tog det liksom ett ganska bra tag innan vi faktiskt blev ett band och sådär. Men 2011 på hösten gjorde vi våra första spelningar och det är ju mer än 3 år sedan nu. Nu kan du rösta på någon som vill bygga upp och snygga upp det som högern har fuckat upp. Din mupp, det är inte ens komplicerat. I låten Superbowl-året har du en dialog med Promo där hans inställning är att det inte spelar någon roll vem man röstar på, för det är samma ändå. Både i låten och för övrigt så är du tydlig med att du tar ställning för det röda blocket. Valet är ju över, men varför tycker du att man ska rösta på de röda? Med risk för att låta lite negativ då, så har jag nog varit mer tydlig med att man inte ska rösta på de blå. Snarare än att man ska rösta på de röd, grön, rosa. Så. Och jag har stor respekt för jättemånga människor som engagerar sig politiskt. I allt från Piratpartiet till FI, till Kommunisterna, Vänsterpartiet, Sossarna, Miljöpartiet. Alltså det finns massa partier och massa människor i de här partierna som gör fantastiska saker och som brinner för viktiga frågor och som till och med olika framgångsnivå lyckas få igenom sin politik. Och jag tycker, precis som Promo sjunger i låten, så ja, men jag tycker inte att den här parlamentaristiska representativa demokratin, att den är felfri på något sätt. Jag tycker inte att den är perfekt. Jag tycker inte att vi lever i någon slags, att så här, det här, bättre än så här blir det inte. Så jag tycker verkligen, verkligen, verkligen inte det. Men jag tyckte inför valet 2014 att det var viktigt att vara pragmatisk. Och att tänka så här att okej, nu finns det faktiskt bara 2 sannolika alternativ här. Det ena är att den medelålders vita mannen Stefan Löfven blir statsminister. Och det andra alternativet är att den medelålders vita mannen Fredrik Reinfeldt blir statsminister.
egentligen var det bara de två grejerna som skulle kunna hända. Mm. Och då var det väldigt, väldigt enkelt för mig att så här, välja mellan de två blocken. Och jag tror att nästa val och valet efter det så kommer, tyvärr, kanske alternativen vara likadana. Att det finns det ena eller det andra. Att det är två alternativ som står mot varandra. Och då kommer jag nog alltid vara rösta och propagera för att andra ska rösta på vänsteralternativet, om vi får kalla det det. Lite oförsiktigt kanske, men så känner jag. Vilka förändringar hoppas du på att den nya regeringen ska genomföra? Eller vilka viktigaste förändringar tycker du att de ska genomföra? Den viktigaste politiska frågan har med rättvisa att göra. För att i ett rättvist samhälle så faller många andra problem, tror jag, och folk mår bättre. Och för att uppnå rättvisa så måste man också blicka utanför nationsgränserna. Jag tror att Miljöpartiet, inte det här valet, men kanske om det var förra eller förra valet, hade någon valaffisch där det stod så här: ja, men för dig vars solidaritet inte bara räcker till nationsgränsen, rösta på oss. Liksom, så där. Och det kan ha varit vänstern, det kan ha varit Miljöpartiet, jag vet inte. Men det jag vet är att jag känner en solidaritet med alla människor. Inte bara de som har råkat födas innanför den påhittade, obefintliga röda strecket på en karta. Som har samma pass som jag har, som man kan vifta med. Min solidaritet gäller alla. Så att om jag får önska mig någonting som en ny regering gör, så är det kanske att lyfta orättvisefrågorna. Inte bara belysa de enorma klyftorna och orättvisorna som finns i Sverige, utan också internationellt. Det, för så tror jag att det är för mycket positivt med sig, tror jag. Om jag får säga en gång. Gönna reggae i en helt ny tid. Kom ut. One love, fast med bredare perspektiv. Kom ut med mig. Gör dig själv en tjänst. Ärligt vara lätt. På vilket sätt är musik ett bra sätt att kämpa mot orättvisor i världen? Så musik och politik går att kombinera. Och när man gör det, så kan man förstärka det man säger i politiken med känslor i musiken. Och det tycker jag att Loop Troop och Timbuktu och Syster Sol och Kapten Röd och massa andra artister har gjort svinbra, och det är också det som jag försöker göra, eller vi i partiet försöker göra. Att man kan ta någonting som man känner eller tänker eller tycker, och så förstärker man det och känslan av det med musik. Och det är häftigt. Och det går liksom... Vem var det som sa det? It's not my revolution if you cannot dance to it. Alltså det hänger ihop lite grann det här med att samlas, röra på sig, dansa, pulsen, engagemanget. Sådär. Det finns någonting där som är lite magiskt, som blir nästan lite religiöst så. Och när jag själv har varit på spelningar, framförallt när man var yngre, så kunde man uppleva den här kärleksstämningen i rummet på något sätt som jag tyckte att politisk musik kan göra och förmedla. Man kan göra det tillsammans. Och det, jag upplever det även ibland nu när vi spelar med partiet, och det är så jävla häftigt och svårt att förklara. I musikvideon till Ensamkommande flyktingbanan är ni ute och dumpsterdiver? Ja. Det vill säga ni plockar livsmedel som affärer har slängt i sina soptunnor. Brukar ni själva dryga ut hushållet med livsmedel som ni har dumpsterdiver? Ja, alltså det var ju våra första musikvideo som vi gjorde. Mm. Och på den tiden så bodde vi allihopa ganska trångt i Jönköping, där jag fortfarande bor. Och på den tiden, det här var ju några år sedan, då dumpsterdivade vi väldigt regelbundet. Flera gånger i veckan så kunde vi vara ute och liksom hämta gratis mat och sådär. Och de där scenerna i musikvideon, de är väldigt autentiska liksom. Det finns inga, vi har inte åkt dit och lagt dit någonting innan. Vi har åkt runt en kväll. Vi såg en kompis, häng med oss ut en kväll. Och så gjorde vi det bara. Och hittade bananer och massa annan mat och grejer och sådär. Och det var ju en fråga som fortfarande är aktuell nu, men som var väldigt i media i ropet då på något sätt 2011-12 någonstans, att många pratade om det, vi höll på med det jättemycket i Jönköping och massa kompisar här i Malmö gjorde det också och sådär. Och det var också så, alltså det här, kommer du ihåg jag berättade om mötet med Isak i Australien, hur vi träffades? Ja, men vi dumpsterdivade tillsammans
innan vi gjorde musik tillsammans. Mm-hmm. Så det blev ganska naturligt att första låten skulle handla om det då liksom. Sådär. Vad är det bästa med dumpster diving då? Alltså, det finns ju någon slags ångest också över att dumpster diving funkar så bra som det gör. För att dumpster diving funkar så bra som det gör, det är ju ett kvitto på att samhället funkar dåligt. Att konsumtionssamhället funkar dåligt. Så därför är det ju liksom, frågan vad är det bästa med dumpster diving? Ja, jag tycker att det bästa kanske är så här, när man hittar någonting riktigt dyrt, liksom, som en lyxig grej som man kanske skulle vilja ha väldigt gärna, men inte riktigt skulle ha råd med att köpa en kopiös mängd av sådär. Som när man hittar svindyr, jättefin soja yoghurt till exempel, som man har rakt kvar. Men också när man hittar 1000 ägg till exempel, var det en kompis jag vet som hittade. Sådär. Kunde gå runt och dela ut ägg till hela Jönköping. Sådär. Det är ju kul när sånt händer, men också tragiskt när sånt händer. Åh gud vad svårt. Politik, energi, svett. Är det bra? Mina damer och herrar och övriga, Fredrik Bontes heter jag. Skanker.se heter webbplatsen dit du ska söka dig om du vill ha koll på ny musik som grym från Sverige. Tack för att ni har tittat.